Pierre heter jag. Jag är 34 år. Sandra heter jag. 36, tror jag. Pierre och Sandra träffades i Norrland, där Sandra och hennes barn bodde tidigare. När jag träffade Pierre så var det bästa som hade hänt mig och barnen. Han fixade ihop oss så att vi blev som en familj. Hemma i huset i Kristianstad är det fullt ös med 5 barn, varav 3 är blöjbarn, och en ständigt pågående renovering på det. Lite små detaljer går. Kan man säga. En renovering som Pierre envist sköter själv, trots att han också jobbar heltid. Sandra försöker att avsluta sin frisörutbildning och samtidigt rodda all hemlogistik. Paret har separata ekonomier. Pierre betalar huslånen och Sandra de dagliga utgifterna med sitt CSN-lån. Jag betalar det mesta till hemmet när det kommer till mat och hushållstjänster, alltså med tv och internet och mobil och allt sånt. Dessutom har de båda tagit konsumtionslån. Pierre till renovering och Sandra till barnkläder och skönhetsingrepp. Jag gör fillers och botox. Naglar och fransar. Sandras lånande och shoppande har gått överstyr. Jag vill inte påstå att jag är shoppingberoende. Det är jag kanske inte, utan det är mer att jag dövar min ångest som jag har mot mina barn under tidigare förhållande. Hon har flaggat tydligt för Pierre att hon vill ha en gemensam ekonomi, både för att hon behöver hjälp och för att hon känner att hon bär för mycket ansvar för barnen rent ekonomiskt. Jag har velat ha en gemensam ekonomi jättelänge, där han ska sköta den större delen av ekonomin, just för att jag har svårt att hålla i pengar. När Sandra börjar liksom diskutera mycket om att nej, jag kan inte göra det, jag får göra så här. Självklart, jag hör ju vad hon säger, alltså, men hon är väldigt så lite mer drama. Jag har lugnet, jag vet hur jag löser det. Han har nog inte riktigt förstått att det är så allvarligt, för att han själv inte ligger så risigt till, även om han också har sina pengaproblem. Båda två. Få lite hjälp, kanske? Ja. Min största oro är att jag separerar och det drabbar barnen. Vi är en familj. Vårt äktenskap står på spel denna veckan. Pierre har blundat bra länge för Sandras vilda spenderande, och nu har det gått så långt att deras relation faktiskt är i fara. Hoppas nu att jag kan hjälpa dem att hjälpa varandra den här veckan. Hej, jag heter Magdalena. God dag. Jag kommer in i brevande köket. Överallt ser jag påbörjade byggprojekt, och då måste jag såklart fråga om deras renoveringsbudget. Har ni avsatt pengar för en renovering? Både och. Jag bara vill försöka göra ett överslag så här. Finns det pengar för en renovering? Ja. Det fanns pengar för lite småfix, ja, så ska vi se. Ah, okay. Har ni snackat ihop er? Nej. Nej. Vi har inte kommunikationen när det kommer till ekonomin, till att kunna kommunicera med varandra. Ah, okay. Vi behöver lite hjälp på vägen, kan man säga. Vi behöver lite hjälp. Vad behöver ni hjälp med, då, skulle ni säga? Reda upp det. Reda upp vad? Hur illa är det ställt? Det är väldigt illa ställt. Det börjar bli illa. Det börjar bli? Mm. Okej, okay. Så mer utgifter än inkomster. Precis. Hur mycket back? Jag vet inte. Så har ni försökt lösa problemet på något vis? Vad har ni gjort? Det blir det här snabba lösningar. Okay. Vi löser det här så här. Mm. Men då måste man ju ha en plan för att, precis, täcka upp det sen när det ska betalas in. Vi har haft det. Och det har fungerat tidigare, men sen har det blivit för mycket. Och då har vi någonstans där på vägen, tror jag också, att vi har tappat. Jag har väl tagit lite lån som inte ens du har. Mm. Jag har nog trott att du har haft koll på dem, att jag har tagit lånen. Men det var lite mer än vad jag trodde. Hur pass tydlig var du då? Sa du, Pierre, jag tänker låna så här många kronor till den här räntesatsen? Nej, eller? Det har jag inte sagt. Vad sa du då? På något av dem har jag nog inte sagt någonting. Varför då? För att jag har försökt säga till Pierre att det går inte runt. Jag mår dåligt, jag får inte ihop det. Och han har inställningen, det löser sig. Men så sammanfattningsvis så har det liksom gått ganska fort utför på typ senaste åren bara. Mm.
De senaste två. Senaste två åren. Nu är det ju såklart att det största problemet är att två vuxna människor pratar inte. Och att en tar lån utan att ens berätta för den andra, det är ju inte acceptabelt. Det går inte. Det måste bli stora förändringar i det här hushållet. Så, det som vi ser uppe på tavlan, det är alltså pengar som det här hushållet har att röra sig med. Det är en heltidstjänst för dig, Per, plus vab-pengar som har varit, så att du hade en liten lönesänkning där. Sandra pluggar, så det har varit CSN hela året. Utöver inkomst från Försäkringskassan, som var vab och föräldraledighet. Och sen barnbidrag, vårdbidrag för två stycken och lite underhållsstöd. Så det som sitter uppe är 58 700 kronor. Så långt tänker man ju, herregud, det borde inte vara några problem. Nej. Nej, och då är det ju extra intressant att se. Vad går det årets pengar till då? Boende. Direkt ser vi ett bolån som är väldigt dyrt på Bluestep. Ja. Sen tillkommer värme, el, vatten och hemförsäkring. Så er boendekostnad är 10 100 kronor i snitt. 10 1. På mat då har vi ju kollat på respektive kvitton och kontoutdrag. Väldigt mycket mataffärsinköp. Rimligt med ett gäng barn. Men sen så är det också en del utemat. Brukar ni planera någonsin? Vi har gjort tidigare. Definiera har, när? Förr gjorde vi det. Vi hade storköps, alltså storhandlare. Inte på det senaste året kanske. Det är mer spontanköp. Och då är frågan, vad summerar det till på en månad? Kan det vara? 15. 10 tror jag. 15 300 kronor okay. I snitt. Så? Bra. Transport. Då ni har en bil som kostar fordonsskatt och har lite besiktningskostnader och sen drivmedel och bilförsäkring. Den kostar 3 800 kronor i snitt per månad. På kläder, ett genomsnitt i månaden är 1 600 kronor gemensamt. Där har vi 16. Ja. Sparande till barnen. Alltså både jag och Sandra har också sparkonton sen tidigare. Precis. Men det finns ett sparande. 500 kronor upp på sparande. Sen då, övrigt, här räknar vi in liksom allt annat som det går åt i ert hushåll. Och här finns det ju självklart oundvikliga kostnader. Det går ut ett par tusenlappar, det kan vi inte göra någonting åt. Men sen har vi också tittat på era respektive alla andra utgifter. Och i ditt fall, Sandra, är det en väldigt, väldigt lång lista. Apple, Google Play, PlayStation, Xbox, Discovery, Netflix, Spotify, Viaplay. Sen, ditt ansikte. Inte gratis. PT, det är inköp på Jula, Hornbach, Ikea, Rusta som jag antar är inredning, smink och smycken och sen himla massa fikasvishande. Och på dig, Pierre, är det ju väldigt mycket pengar på byggvaruhus. Absolut. Systembolaget, elektronik och sen ett gäng Klarna-köp. Vad blir det för summa i snitt per månad? 12 kanske. 23 500 kronor. Det var lite mer alltså. Det kan man säga. Så har vi en kategori kvar efter det sen. Kan man säga. Vi vet om att vi har väldigt mycket lån. Och det finns inte särskilt mycket pengar kvar. Och på skuldsidan då. Så har vi ju dels 7 stycken just nu obetalda räkningar. På dig, Sandra. Jag har inte ens hört talas om 38an Canoxa. Vad är det för något? Jag vet inte heller. Något snabblån. Jag har hört talas om. Något snabblån. Ja. Och hur gick du till? Liksom, du gick jag googlade. In, du googlade och så klickade du på något bara. Ja. Läste du nej. Hur mycket du... Nej. Pierre, du har 5 stycken blankolån som ska betalas varje månad. 2 krediter på dig, Sandra. 2 krediter på dig, Pierre. Sen en skuld till Hässleholms kommun. Vad kostar det här just nu? Det kan vara runt 20, va? Pierre har nog bilden av sig själv som killen med hyfsad koll. Men han har ju ingen aning. Kanske. 35 700 kronor. I själva verket så är det Sandra som trots sitt usla siffersinne ändå kan leverera förhållandevis bra uppskattningar. Jag tycker att det är jättebra att man kan se svart på vitt för att öppna upp ögonen på en. Jag tror inte att Pierre har förstått situationen fortfarande. Och det är här
Det lånas pengar, därför är de överkryssade. Och det är ingen som helst stress, det här kommer ta en stund. Absolut, det är mer än vad jag trodde. Även om vi har vetat om en hel del, men det finns ju roliga saker att göra för de pengarna. Man bara betalar massa lån. Så det betyder den här månaden underskott på 31 800. Men det är precis, inklusive 7 000 i obetalda räkningar. Det här växer jättesnabbt. Jag visste ju om det, i och för sig. Men inte att det var så mycket. Och det är det som är det sköna med att leva i ovisshet och inte kolla upp det. Vad säger du om det? Eller behöver du en stund? Hur känns det? Det är väl bara att vi vaknar. Nu vill vi se. Så som jag förstår dig nu, du har ju vetat, du har ju gått omkring med någon så här oskön magkänsla ett ganska bra tag, så att det här är inte bra, det är inte bra. Nu får du använda den som liksom energi, som en tändgnista, att så här, nu räcker det. Nu ska du vända på det där.